Emelie liksom att du sitter inte speciellt tittande, du sitter inte speciellt gattad. Men Emelie är en jäkla fighterglöd som människa. Vågar också stå för sina åsikter. Och hon har istället för att säga liksom att jag är värdelös och jag kommer aldrig lära mig som sagt att men jag som kan visa alla, jag kommer jobba på mig själv. Och lite grann som mig själv.